Du har skrivit den här boken om Siri von Essen som ser ut så här. Det är en av de böckerna du har skrivit, ska jag säga. Du har skrivit flera stycken. Vad hände på vägen till Damaskus? Ninas resa? Handelsresande i liv? Du har också gjort olika dokumentärer, bland annat en om August Strindberg. Det får mig att fundera på när jag har tagit del av din produktion. Vad är det som har lett dig in i den här Strindbergssfären? Ja, det är den där dokumentären. Jag fick en förfrågan 2007 var det, på våren. Gud vad jag låter högt. Eller? Nej. Och jag försöker hålla ner volymen så att jag inte ska skrika. Ja, jag fick en fråga från SVT. Och jag visste då nästan ingenting om Strindberg utom det som man vet om, alltså utom det som är allmängods. Liksom. Jag hade läst honom i gymnasiet och jag hade en massa idéer om hans. Men eftersom jag tycker att det finns ingenting mer spännande än att hugga tag i skitstövlar så sa jag ja det. Och Siri är ju här, boken om Siri är ju det tredje Strindberg-projektet, ja. Så du har valt att stanna kvar där. Ja, ja, absolut. Jag menar, den här om Strindberg är ju som en antologi. Ursäkta, jag måste hosta här. Jag visar upp den föreställningen. Ja, den lär väga 2,6 kilo enligt recensenterna. Den är tung, kan jag inte. Det var en förfrågan från Norstedt som jag ville vara redaktör för den. Alltså jag säger skitstövel, men jag fastnade ju i hans garn något så otroligt. Det var väldigt svårt att ta sig ut och det var väldigt njutbart att befinna sig där i Strindbergs värld. Alltså, även om han hade det tufft så var det kul för mig. Varför var det så njutbart? Nej, men han har en otrolig förmåga att... Det var någon som sa att han var väldigt generös med sitt eget liv och det är sant. Alltså, det var säkert terapeutiskt för honom, men han har en otrolig förmåga att både skildra miljö och de människor han har i sitt liv och sig själv på ett oerhört, som det kallas, modernt sätt. Det vill säga att det känns inte gammaldags när han skriver. Jag faktiskt håller på att läsa Den allvarsamma leken av Hjalmar Söderberg just nu, och den känns mer, trots att den är skriven mycket senare, känns mer gammaldags. Inte till sitt ämne, för den handlar om otrohet och sådär, men till sitt språk. Än vad August Strindberg gjorde. Han var extremt modern, och anledningen till att han skrev så modernt var ju säkert att han sa det är som druvor och mögel som kommer ur honom. Det vill säga han skrev inte enligt rådande mallar, utan han skrev ju för att få det ur sig på något sätt. Och han var ju, och man kan ju tacka honom faktiskt, även om hans skildringar av, ja, framförallt av både av Siri von Essen och av hans andra hustru Frida Ohly är ju inte några liksom glorifierande porträtt direkt. Det är ju en hatbok, en Doris Försvarsson. Så har de ju, lever de ju väldigt mycket tack vare honom, kan man ju säga. Var det därifrån som du hämtade då inspirationen att skriva just om Siri? Från en Doris Försvarsson? Ja. Det är svårt att säga. Alltså jag ska, i sanningens namn så fanns hon långt bak i bakhuvudet ända sedan jag faktiskt läste och inte såg Trubadernas natt i början på 80-talet, som ju handlar om i princip samma sak som en Doris Försvarstal och Siri, och fast alltså den här triangeln då som är så otroligt laddad i deras relation med Siri von Essen, August Strindberg och Marie David, fast det är koncentrerat till en natt på Försöksteatern i Köpenhamn. Och det, redan där så liksom så fanns hon långt, inte på något aktivt sätt, men ändå, hon dyker ju upp igen när man läser Doris Försvarstal, när man håller på med hans liv. De var ju gifta i 15 år, hon är hans musa liksom genom hela och, men det var inte, alltså jag ska säga så här, det var inte helt lätt att skriva just om Siri, därför att som jag brukar säga, att även om August Strindberg är en extremt komplex person och definitivt en skitstövel och väldigt väldigt alltså skör och verkligen en komplicerad person som pendlar mycket i sitt liv, så är han väldigt förutsägbar. Han är den han är och han förblir den han är, även om han går igenom Inferno-krisen så är han väldigt tydlig. Medan Siri von Essen hon förändras jättemycket under livets gång, och jag hade lite svårt att få grepp om henne till att börja med. Alltså, det, på insidan här så finns ju ett brev skrivet av henne till sin mor då precis när hon ska till att lämna sin man för August
där hon beskriver sin längtan efter teatern på, som hennes dotter också sa, hon kände inte igen henne. Nästan på ett så här överspänt sätt. Hon var ju egentligen djupt deprimerad i den fasen av sitt liv. Och hela, alltså, hennes förhållningssätt, hennes prioriteringar, hon kommer ju att krascha mot så starka krafter i sitt liv. Dels liksom kontrasten mellan hennes egen adliga bakgrund och de förväntningarna och hennes egen längtan efter vad hon vill göra i sitt liv. Till att börja med, sen kraschen mot August Strindberg som först ska lyfta henne till sjöarna och sen trycka ner henne så djupt han bara kan. Och sen att hon faktiskt kommer att mitt i 20-årsåldern eller mot slutet kommer att liksom stötas mot den här nya feministiska eran som då kommer i och med historisk utsträckning Ibsens ett dockhem och som då kommer att bli liksom en fackla för August Strindberg som hon ju då måste förhålla sig till och gör på två på olika sätt genom att anpassa sig till honom men också genom att gå med i det här. Så att hon är väldigt föränderlig i sitt liv, inte på något otydligt sätt, hon är inte lös i kanten, men hon förändras. Så att det tog tid att liksom hitta henne lite grann.